Stockholm Arlanda Airport ska bli Skandinaviens ledande flygplats. Vi ska ta emot fler resenärer, få ännu nöjdare kunder och vara det självklara valet när en ny flyglinje etableras. Redan idag kan du flyga till över 180 destinationer med fler än 80 flygbolag. Antalet resenärer ökar varje år. Därför måste Arlanda växa. För att klara resenärsökningen bygger vi en ny och större säkerhetskontroll. Direkt efter den nya säkerhetskontrollen bygger vi en ny handelsplats med fler restauranger, butiker och annan service. För att kunna ta emot fler resenärer och större flygplan bygger vi en ny pir vid terminal 5. Vi bygger också en central godsmottagning, ett nytt driftområde och en större flygplansparkering. Bagagesystemet förnyas och vi bygger en ny bagagehall. Samtidigt växer den nya flygplatsstaden Airport City Stockholm fram och knyter ihop Stockholm och Uppsala med resten av världen. Inom 15 till 20 år kommer 50 000 människor jobba här. Med resenärsökningen, om- och tillbyggnationen och flygplatsstaden har Arlanda alla förutsättningar att bli Skandinaviens ledande flygplats. Du följer väl med på resan?